knäcka äggen. Okej. Men vad fan är man? Vad? Det där var vårt sista ägg. Men vad, du sa att jag skulle knäcka det. Men... vad fan? Du krossade ju äggen mitt i stekpannan. Och det där var vårt sista ägg. Oh. Men sluta leka på det där gishet, för fan. Ja, men sorry. Vill du ha en kaffe? Okej. Albin, kom in! Kaffet är klart! Kom in, Albin! Här har du ditt kaffe. Sätt dig ner. Okej. Vill unge herren ha lite kaffe? Ja. Vore gott. En kopp kaffe. Tack så mycket. Tack. Tack.